Har du varit arbetslös någon gång? Jag har varit arbetslös en väldigt kort period i samband med en flytt. Och då sökte jag väl 2 månader kanske det var. Vad ska du ge för tips till alla ungdomar där ute som faktiskt är arbetslösa? Ja, alltså var aktiva, det är det enda man kan vara. Gå runt och fråga på jobb. Bjud in dig och bjud ut dig. Och gå på politikerna i den kommunen där du bor. Där hör ni.